Välkommen hit, Henrik Fexeus. Tack så jättemycket. Du ska hjälpa oss med någonting som kan vara ett stort problem. Kanske inte just för Peter då. Eller för Jenny. Nej. Eller någon av oss. Nej. Och det är faktiskt en del av problemet. Att jag tror att det här är ett lite dolt problem. Därför de som har det, de lider lite av det i tysthet. Och de som inte har det, de känner inte till det. Och får de höra talas om det, tycker de, men det där kan väl inte vara ett problem. Men vad det handlar om, och varför jag anser att det är ett stort problem, eller tror mig vet att det är ett stort problem. Det handlar inte om att steppa. Nej. Det är mycket värre än så. För de här människorna, det är helt enkelt att våga prata i grupp. Och jag förstod inte ens själv kanske att det var ett problem förrän jag började få en massa mejl från folk som sa just det. Att, men jag är en social människa, det funkar bra, det är trevligt, men så fort jag är i en grupp med människor så vågar jag inte riktigt göra mig hörd. Och det här är människor som inte upplever sig själva som blyga. Och de vet inte, vad är det för fel, vad är det jag ska göra? Och jag träffade en av de här, en människa med det här problemet som heter Katarina. Hon beskriver det ganska bra, hur det känns. Så att vi kan lyssna lite på Katarina och se vad hon säger. Ja, mitt namn är Katarina och jag studerar juridik på Stockholms universitet. Och jag har vissa svårigheter med att ta socialt större plats i gruppsammanhang. Det är någonting som jag skulle vilja bli bättre på. Gruppdiskussionerna, det gäller egentligen alla möjliga gruppdiskussioner på jobbet, skolan, på min lediga tid. Det jag är mest rädd för, tror jag, är att säga fel, att folk ska inte tycka om mig eller att det blir en pinsam situation. Även om jag vet att så inte blir fallet. Så vad är det då? Så istället säger du ingenting eller? Ja, i många fall så säger jag ingenting. Det första jag skulle egentligen vilja säga, det är att alla sorters människor behövs ju egentligen. Ja. Vi kan inte bara ha de som pratar, vi måste ha de som lyssnar också. Självklart. Men det här blir ju ett problem kanske för att ta sig fram i en karriär och göra sitt skolarbete. Ja, och när man kanske känner att man har någonting att komma med eller man vill prata. Det är roligt att säga lyssna, för det hänger faktiskt ihop med det här. Men det Katarina är inne på, det är det jag tror gäller för alla som upplever sig lida av det här. Att man vill inte bli bedömd. Tänk om jag har fel. Eller jag kanske inte har förstått om man vill inte verka korkad eller vad det är. För det blir väldigt prestationsinriktat i alla fall i hennes fall. Och det är det här vi har varit inne på så många gånger förut. Att varför vi är rädda för saker, till exempel att bli bedömda. Det är ju att folk kanske ska tycka illa om oss. Och tycker de illa om oss så känner gärna att då får vi kanske inte vara med. Och för 40 000 år sedan så betyder det att vi dog om vi inte fick vara med. För då fick vi inte mat, vi fick inte värme och vi fick inte hjälp med att slåss mot den här stora tigern. Liksom. Men och sen dess så tyvärr har inte hänt någonting med hjärnan, så den tror ju fortfarande att får vi inte vara med, om folk inte tycker om oss så kan det vara fara för vårt eget liv. Och det är därför vi reagerar så känslomässigt starkt på det här som Katarina gör. Och det är också det som gör att det är svårt att bli av med det, för det är en känslomässig reaktion. Och de är enormt tuffa att jobba med. Men som alltid när jag är här. Det finns en väg. Så finns det ju några enkla. Du ska skratta åt det här. Det är faktiskt ett allvarligt problem. Men Henrik sätt att säga det. Förlåt. Ja. Nej, men det finns några enkla knep som det alltid gör när vi har att göra med vår hjärna. Och som man kan ta till. För så är de här starka känslorna, de måste man träna bort. Man måste bli trygg i att det är okej att prata. Och då är det bra om man kan göra det på ett säkert sätt. Så de tips jag vill ge och som jag gav Katarina var några stycken. Och det första är, summera vad andra har sagt. Och vad det betyder är att innan man börjar prata så säger man, du, jag vill bara se så att jag har förstått det rätt. Så vad du säger är, och det här medför massa saker. Till att börja med så är det ett jättebra sätt att avbryta folk på om man tycker att någon bara babblar på. Förlåt, jag vill bara se att jag har förstått dig. Och så känner man sig härligt bekräftad om man har varit den som har talat. Exakt. Oh, alla vill lyssna på det. För man vill, jag vill verkligen höra att du har förstått mig. Så nu har du fått ordet, du har kontrollen, de andra lyssnar på dig. Och du får också chans att se om du verkligen har fattat eller inte. Så det är jättebra att börja med det. Lyft upp vad de andra sa, packa ihop det. Gör det också medan du har ögonkontakt. För så länge man har ögonkontakt, då har du uppmärksamheten och fokus. Bara det kan ju vara dödläskigt om man... Ja. Det kan ju det, om det inte skulle vara för det faktum att det enda du säger just nu är att du bara upprepar det senaste de sa ju. Så att du är väldigt safe just här, jag tar den ögonkontakten. Du kan ju välja, om du är lite osäker på någonting av det de sa, då tar det du är väldigt säker på. Ja, men så, som jag förstått det du sa var att klänningen var röd. Alltså ta någonting själv, vad som helst liksom. Då har du det. Och sen vill du komma med dina grejer, då kan man ju smyga lite. Man behöver inte säga, jag tycker att det borde vara så här. Man kan istället för att påstå någonting kan man ge det som ett förslag. Skulle ett sätt att se på det här kunna vara att? Det är mycket, mycket mjukare. Då har du aldrig fel, för du har bara slängt ut ett förslag. Och sen kan man göra min favorit som jag gör hela tiden. Och det är att jag ger andra kredden. Jag påstår att de har sagt det här.
Och det, kan låta... det kan vara jobbigt för, om man är drabbad av den minsta lilla prestige. Nej, men grejen är att det är aldrig någon... För, och jag har vänner som gör det här mot mig hela tiden. Och vad jag säger är det här. Eller formen är egentligen att kunna säga till någon annan. Men som du sa förut så tycker jag också. Bara att de aldrig har sagt det. Men man vill förvirra dem lite om huruvida de verkligen har sagt det eller inte. Så vad man säger att... Men som du var inne på tidigare. Det tycker jag är en jättebra idé. För vi skulle kunna göra så här. Och grejen är att antingen tänker folk att ja, det har jag sagt. Eller så tänker de, sa jag verkligen det? Fast det låter ganska bra, så förmodligen sa jag det. För vi tycker alla ganska bra om oss själva. Så det är ett väldigt, väldigt safe sätt att baka in det. Det är lite fräckt, men det är lite safe. Men jag tror att du var inne på det här för. Jag tror att du var inne på det här förut. Jag tycker det är en bra idé. Jag har inte pratat alls om det här ännu. Nej, du ser. Ja, det är bra. Håll emot dem. Ja, för det är en sån grej jag skulle kunna vara rädd att man, ja, man nej, hamnar direkt man ju, på. Man får ju inte ta det liksom med den som har varit tyst. Men man kan säga att men förra gången vi träffades så har jag för mig att du sa någonting som var jättebra. Men något som är svårt att bevisa. Ja, jag lägger till en sak på din lista. För nu sa vi lite kaxigt här inledningsvis att vi inte hade de här problemen. Men första gången jag själv skulle medverka i tv, då trodde jag att jag fick tvångstankar om att jag skulle säga fula ord. Jag har väl inte i och för sig någon gång. Men ja, jag var så nervös att jag trodde jag skulle svimma. Men det här att öva, att göra hela tiden, att testa och så upptäcka att man faktiskt inte dog. Exakt. Och då kan man göra det kanske en gång till, för man har ju vetskapen. Och det är det de här knepen hjälper dig med, att kunna öva det. Och det sista, märkligt nog, då är jag tillbaka till vi börjar, för det handlar om att lyssna. För ofta när vi är i de där situationerna så är vi så fullt upp med att vi är så nervösa för vad vi ska säga. Så vi hör inte riktigt vad de andra sa, och då blir det ännu svårare. Tänk om jag missförstod någonting. Så att bara slappna av och våga höra gör resten mycket enklare också. Så det här var vad Katarina fick med sig. Och sen skickade ut henne i livet i 2 veckor. Och sen träffade jag henne igen. Ringde du någon gång där under tiden också? Nej, vi hade lite sms-kontakt dock. Men vi träffades en gång till och vi kan ju se vad hon sa då. Jag åker ju i 7,5 månad. Oj då. På utbyte. Ja. Var det någonstans? Sydney. Gud vad häftigt. Det är riktigt kul. Det måste du söka. Vadå, ska du plugga juridik där? Nej, jag har jobbat in juridik så jag ska plugga ekonomi faktiskt. Som jag inte behöver få bra. Katarina, nu har det gått några veckor sedan vi såg så du fick med lite tips och tekniker. Hur har det gått för dig? Generellt så skulle jag säga att det har gått väldigt bra. Även om det vid vissa tillfällen inte gått som jag kanske hoppats. Men överlag så är jag väldigt nöjd. När det har gått bra, vad är det som har hänt då? Jag har känt att jag har vågat säga det jag tycker utan att känna att jag är rädd för att säga fel eller är rädd för någonting annat. Är det någonting som har funkat som du känner att det här funkar jättebra för mig? Alltså jag tror att jag har blivit bättre på att lyssna på folk och återknyta till det de precis har sagt. För det får folk att bli mer intresserade av att lyssna på vad jag säger. Och har det då hänt också att du har sagt någonting och så var det fel, det här som du var rädd för innan? Har det uppstått eller har du bara skövlat om hur rätt du har haft hela tiden nu? Nej, givetvis har jag sagt något som jag märkt att andra reagerat på lite grann. Men jag har inte känt någon... Alltså jag har inte brytt mig alls om det. Det har inte varit några problem att säga fel faktiskt. Vi är tvungna att spela. Ja, det är väl en bra grundläggning. Man ska inte vara så orolig för att det inte blir... Nej, men problemet är att... rätt egentligen. Men hjärnan är ju orolig för det. Har jag fel kanske jag inte får vara med. Och det här är ett väldigt bra sätt att ta sig ur det. Och som Katarina sa... De vill lyssna på henne när hon först har visat att hon har lyssnat på dem. Genom att hon lyssnar och sen säger hon, jag vill bara se så jag har förstått det rätt. Du sa det här, det här, det här. Och sen kommer hon, ett sätt att se på det skulle det kunna vara att vi gör så här. Men med ett psykologiskt perspektiv så är det också, ju mer man själv ändå vågar lita på det man ska säga, desto mer tror ju folk att man har rätt. Ja, så är det naturligtvis också. Absolut. Om man har den tryggheten och då kan man ju det, hamnar man ur den där loopen så kan det bli lite jobbigt. Så att säga. Men å andra sidan, hamnar man rätt så blir det mycket enklare. Ja, och jag tror det. Jag tycker att det här är ganska enkla knep för att hamna rätt. Mm. Nu har du sagt att man ska upprepa vad den andra sa. Man ska hålla ögonkontakt. Man ska ge cred till det fantastiska som har sagts tidigare. Kanske applicera någonting som har sagts långt tidigare. Delar av det som du har sagt. Du får alla rätt. Och lyssna på dem. Ja, och lyssna på dem. Hur ofta ska man göra det här? Nej, men det fina är att det är ju så enkla tekniker så de kan man ju använda i alla samtal. Jag menar, ögonkontakt, att summera vad andra sa, det är ju bara ett väldigt både praktiskt och trevligt sätt att kommunicera på. Mm. Så att jämnt, skulle jag säga. Det gjorde du igår när vi läste en sån här som vad som ska komma i Nyhetsmorgon. Det var ju genialiskt. Vad gjorde du sa det då? Du sa exakt samma sak som jag hade sagt precis. Ja, det gjorde jag innan. Också. Det var inte fullt genialiskt just det. Det var ju genialiskt. Nej, men också att inte vara så himla rädd för att det blir fel heller. Nej. Och det är det man förstår i det här trygga nätet då, att ja, men det gjorde inget att jag hade fel. De kanske till och med det kanske blev roligt bara.
En sak då, jag vet att man inte ska ha interbudskap, det har du lärt oss tidigare, men en sak som man ska, som är no-no på 15 sekunder. Oj, en sak som är no-no på 15 sekunder. Ja, det är väl att göra allt emot det här. Nu har inte jag riktigt lyssnat på er, men jag tänkte på en sak som jag definitivt tycker vi ska göra annars. Alltså, det är väl ingen skönt kanske. Nej, vi struntar i den interbudskapet. Tack så mycket, Henrik. Tack så mycket, Henrik.